så är tyvärr jag på väg och ska kolla lite på en mosse där jag hoppas att det finns orrspel. Ska kolla lite läget för ett gömsle och sådär. Sista biten här nu så får vi gå till fots för det är alldeles för dålig väg för att köra. Ta med lite grejer också. Nu är vi på väg här genom skogsvägen för att ta oss till stället där man går ut på mossen. Jag har tagit med lite liggunderlag, ett extra stativ och sånt som om det ser okej ut ute i gömslet så lämnar jag lite grejer där. Så blir det något mindre att släpa på nästa vända. Nu är vi framme vid gömslet. Fina omgivningar. Vill inte trampa i här. Ja, då har vi varit ute på gömslet och kollat här. Vi får se om jag lyckas ta mig ut dit i natt kanske här för att sätta mig. För jag tror inte det blir någon övernattning där. Det kändes lite för mögligt och blött och sunkigt där inne. Men man vet aldrig. Vi får se. Klockan är nu 2:15 och jag är på väg ut. Jag ska köra till mossen, får vi se. Nu kan ha någon tur idag och få se några orrspel. Sist jag var iväg och skulle se tjäderspel så gick det åt pipsvängen. Men jag hoppas på att det blir en bra morgon. Frost och solsken och flera tuppar
Jag har sett 5-6 stycken minst. Svårt att veta hur många de är. På för frysa tårna här känner jag. Jag måste försöka ta mig i stövlarna och värma fötterna lite. Jag glömde extra iläggsulor i gummistövlarna som är riktigt kallt. Det var 6 minus i morse också. Jag hade väntat mig ungefär 1-2 minus. Så jag ska se om jag kan försöka värma upp mina tår lite grann här. Nu börjar det bli dags att ge sig ur gömslet och åka hemåt. Jag är riktigt stel och jag har fått upp värmen i fötterna i alla fall. Så. Men nu är det dags att åka till jobbet. På väg tillbaka till bilen. Alldeles för mycket packning som vanligt.
Jag hade inte behövt vara ute riktigt så tidigt. Jag kom ut kanske 4:15. Och det första tecknet på orrar hörde jag ungefär vid 4:45. Sen kan det hända att det var just för att jag var ute i så god tid som gjorde att jag inte störde orrspelet. Det är fullt möjligt. Så det kanske är dumt att chansa med någon kvart hit eller dit om man ändå ska gå upp så här tidigt. Förväntningarna var högt ställda och fick helt klart ut det som jag hade hoppats på att få ut av orrspelet. Gömslet var inte tillräckligt fräscht och bekvämt för att sova över i. Men jag tror absolut att man skulle kunna ställa mitt tältgömsle på den närmsta tuvan där, som var ungefär 3x2 meter fri yta. Där tror jag man skulle kunna ställa upp det. Så det blir nästa försök. Och då kanske jag gör en övernattning också.